Sändningarna av Race sponsras av Telia, Dunlop och Mobilett. Ja, välkomna till Mantorp Park, solen och finalen i The Swedish Touring Car Championship. Innan dagen är slut så ska vi kora en ny svensk mästare i Super Touring. Vi ska också kora en svensk mästare i Supersport 600, Synsam Trophy. Vi är en timme långa och det är lördag kväll och vi har massor att bjuda på, bland annat. Så ska vi få följa med Peter Lindén, 10 000 meter upp över havet på hans arbetsplats. Han är nämligen JAS-pilot. Och vi ska få träffa motorcykelfantaster som Robert Gustafsson och Stefan Sauk. Och vi ska få följa med och se Thomas Johansson som Superkart, världens snabbaste leksaksbil som gör över 250 km i timmen. Har vi också tur, då får vi en liten pratstund med kungen. Men vi får väl se. Välkomna hit till finalen på Mantorp Park. Inför dagens första race är den att Thomas Engström Honda leder 140 poäng. På andra plats har vi Janne Flash Nilsson 139 och på tredje plats Roberto Colciago 138. Men eftersom segrarna från Falkenberg hette Niklas Karlsson, Janne Flash och Thomas Engström, så innebär det att de har 40-30 respektive 20 kilo med sig var. Roberto Colciago har inga kilo alls. Och frågan är, Janne, hur kan det här påverka resultatet nu i detta den 17:e deltävlingen? Ja, just på den här banan när man ska ner på ettans växel och så upp till sexan hela tiden och dra med sig vikten genom tvåan, trean, fyran, femman, så är det väldigt avgörande. I tidningen kunde vi läsa att du hellre åker ambulans hem till Karlstad än kommer god tvåa. Ja, nu ska jag väl inte önska att få åka ambulans, men grejen är att om jag ligger i ett sånt läge på banan så att jag måste chansa för att vara SM-guld, eller om jag kan ta det lugnt och bli tvåa, så chansar jag hellre. Sen kan vi väl diskutera ambulansåkande. Ja, vi vet ju alla att kungen har ett väldigt stort motorintresse, men kungen är inte ensam om det. Över 20 000 människor räknar man med här idag. Förvånade kungen? Nej, för det första har vi bra väder och vi står inför en väldigt spännande final. Någon favorit för kungen? Ja, vi har väl lite några hemliga favoriter, men det tar jag inte om. Någon favoritbil? Ja, det finns mycket att välja på här. Ferrari? Ja, det är trevligt så här att glida omkring på landsväg med, men på bana, det är lite annorlunda. Det finns mycket spännande att välja på här. Men vi vet att kungen kör ibland med Janne Flash, och Flash säger att kungen är väldigt duktig bilförare. Kör fort och jämna varvtider. Ja, det vet jag inte, men vi har åkt tillsammans och vi åker lite grann på banan med några vänner här. Och det är roligt att kunna få göra det, och det är bra för att man får inte köra så fort på andra vägnen. Vi vet ju att Vince Bertil tävlade ibland under ett pseudonym på sin tid, men det är ingenting som kungen har tänkt på. Nej, nu var jag alldeles för gammal för sånt där. Det är svårt att vara hemlig här i STCC också. Ja, det tror jag. Nej, vi är alldeles för gamla. Det är bara så. Nu tycker man bara roligt att vara med och känna på då och då och åka lite grann. Och så en gissning. Vem vinner? Nej, det vet jag inte. Det beror på väldigt vad som... Det kan vara precis vad som helst, alltså. Ja. Det är därför det är så spännande. Thank you.
hade ett otroligt komplicerat kval här för ett tag sedan med regnet som strömmat ner, och sen så kom solen lite stund och så regnade igen. Och de två som verkligen drog nytta av det här och som gasade på från början och inte väntade, det var Roberto Corciago och Janne Flash. Tiderna, ja, 1.26 drygt, är ju inte så mycket att höra för på den här banan. Men Corciago var fast snabbast i sin gula Audi som körde på 1.26.37. I can tell you really nothing. The only things that I can tell you that we are faster for the first race, and I think also for the second race. But like I always say, race can happen everything, so we have to wait until the check and flag is on. Ja, vi har ju lovat storfrämmande, och det har vi här också i form av Rickard Rydell som vi följde i BTCC i 6 år. Du körde i 7, tror jag, vi har varit med från början. Välkommen hit. Tack så mycket. Och det är din gamla bil vi ser bakom här. Ja, det är 99 som vi körde med i BTCC då. Lyckades bli 3 mästerskapet där då. Well, here is the winner! Rickard Rydell and Volvo win the Bathurst 1000. Vi har 2 race kvar här nu i STCC för säsongen, och det är otroligt spännande. 1 poäng skiljer bara Engström från Roberto Colciago och Janne Flash Nilsson. Vad tror du? Nej, det kunde inte bli bättre avslutning på säsongen, så det blir jättespännande race idag. Jag tror att Janne tar hem det här. Han har rutinen, så att det är grejen. Are you nervous? Absolutely not. I never nervous. Och bredvid honom så har vi Janne Flash Nilsson 1,5 sekund långsammare. Men det här, det måste vi tillskriva vädret ganska mycket. Bakom Roberto Corciago hittar vi Tommy Kristoffersson i den andra Audi A4 Quattro. Lite förvånande så hittar vi Thomas Engström först på 11:e plats. Thomas, det här var inte alls tanken när vi pratade igår. Det började regna igår och vi hade bråttom som 17 ut och slängde på regndäckarna så fort som möjligt gick för att kunna få en bra tid innan det stora regnet kommer, för då går det saktare. Och sen när vi kom in på efterkontrollen visade sig att bilen är 5/10 för låg. Välkomna till historiens näst sista Super Touring Race. Så kommer bilarna nu ner i depåkurvan, så har vi Corciago till höger, Janne till vänster, och bakom Janne så har vi Eva Sandström. De 2 svenska mästarkandidaterna med sina livvakter bakom sig gröt, och så kommer Niklas Karlsson på insidan närmast sträcket. Men det är Audi-bilarna som drar iväg snabbast med sin fyrhjulsdrift ner mot Paris i kurvan. Och det är Corciago som är först in sida vid sida. Janne i den blåa bilen utanför Tommy Kristoffersson, och så snurrar det. Thomas Johansson, det snurrar runt här. Vad är det som händer? Ja, Tobias vänder runt. Om han får hjälp eller inte, det kan inte jag säga. Men runt går han, och sen blir det kaos här bakom. De båda Voxa-bilarna är inblandade, och Krokström, tror jag. Jajamän, här står han på tvären. En jättekrasch liknande den som vi hade för 3 år sedan, men inte lika allvarlig får vi hoppas. Men helt klart, här kommer reprisen. Ska vi se här, det har Niklas Karlsson vid Sandström där. Och så har vi Janne Lindblom, och så har vi Tobias Johansson. Där kommer vingen på honom, och så snurrar, ja. Det är svårt att säga. Snurrar han själv eller får han en kyss där utav Janne Lindblom? Ja, tråkigt, för nu är Niklas Karlsson på vägen in depå. Niklas Karlsson som är en av kandidaterna till svenska mästerskapstiteln i år. Han var det, kan vi väl säga nu. Han var det. Här kommer Janne Lindblom, har inget framhjul. Och det är sorg hos Pico Troberg, sitter världens mest bedrövade man just nu. Ja, det är färdig åkare, helt klart. Starten gick, och jag och Edvard var på utsidan. Och jag vet inte vem det var som vände på Tobias Lindblom, tror jag. Och sen backade Tobias in i min bakvagn, där så slogs under hela suspension, så jag fick bryta. Ja, det var precis det vi inte ville ha så här i det här sista racet, att flera bilar slås ut på en gång. Men det är dubbelt Audi före dubbelt Volvo. Det är Corciago före Tommy Kristoffersson i de båda KMS-trimmade Audi-bilarna. Så kommer Janne Flash där med kameran på taket före Eva Sandström som styr med bakhjulen in i Lillövskurvan igen. Det här är första racet som också fungerar som kval till det andra. Hur fungerar det? Det fungerar så att den bästa varvtiden räknas för uppställningen till andra racet. Och jag väntar mig inte så mycket omkörning här faktiskt. Jag tror inte Tommy kommer att attackera Colciago, och inte då Edvard på Janne. Nej, vi har ju som sagt 2 kandidater just nu. 3 har vi, med Thomas Engström som kommer där. Och så har vi en fight mellan Mattias Andersson och Erlandsen. Ska vi se som bromsar fort. Mattias går förbi. Mattias är förbi den svarta Opel, så kommer Erlandsen från Moirana. Ja, det såg konstigt ut. Mattias såg ut som han var förbi, men backar av ändå. Ja, vi ska veta att det är Corciago, Engström och Flash som kan vinna mästerskapet just nu. Och där står Ronny Bergström som är taktiker i Audi-teamet och säkert väldigt nöjd. Och sen har då båda de här aspiranterna då, Tommy Kristoffersson och Eva Sandström som livvakter formligen, som ska se till att deras första förare tar hem mästerskapet. Det är mycket som står på spel, oerhört mycket prestige mellan de här bilmärkena som fightas även på den privata marknaden, allt vad det går. Det enda vi saknar just nu är BMW, men det är Corciago som är på väg in för att, ja, han
vinner det här nu. Han vinner det här och han har också snabbaste varv, skulle jag säga. Och det innebär också här att han får 40 kilo nu till huvudracet. Roberto Colciago tar emot sin femte seger, måste det bli nu, va? Femte seger, ja. Kristoffersson tvåa, Flashen trea, Ivar Sandström fyra och så Engström femma, inte bra för Engström. Och det innebär då att så här långt efter 17 race så står ställningen så här. Colciago då i topp på 154, Janne Flash 149, Engström 146. Och det är de här tre som det kommer att stå om nu när vi har dubbla poäng inför feature racet. Congratulations. Thank you. Now this is your fifth victory for this year. Yeah, but the more important is after. It's a little bit tough. But now you are 8 points ahead of Janne and Thomas. Yeah, but there is double point after, so it's... It will be really tough, but we are trying. We try to do our best. Ja, många hästkrafter handlar om, men den som allra flest, det är nog världsmästaren i road racing. Just nu sjätteplacerade JAS-piloten Peter Lindén. Vi har besökt honom på hans arbetsplats på Såtenäs invid Vätterns strand. Ska vi testa dräkten? Det här gör jag i första passet varje morgon då för att se så att det inte läcker någonstans. Är det så inte dräkten fungerar och jag sliter mig in i 9G så finns det stor risk att jag blir medvetslös. Den här dräkten då tillsammans med att när den blåser upp och trycker mot kroppen samtidigt så trycker jag allt jag orkar emot med alla muskler den har för att ytterligare trycka upp blod upp i huvudet. Och därigenom klarar jag huvudet och slipper vara medvetslös. Förhoppningsvis. Är det inte bättre att åka motorcykel i alla fall? Nej, jag tycker inte det. För det här är ju tredimensionellt. För en stor pojk som jag är så är det ju faktiskt mycket grejer att knappa på. Väldigt, väldigt high tech. Det är både mentalt väldigt ansträngande och fysiskt väldigt ansträngande. Ni har krafter upp på 6G, va, eller? 9 åker vi idag. Så det är lite värre ändå, faktiskt. Jag har möjlighet att träna väldigt mycket, så jag har väl bättre fysik än vad de flesta 45-åringar har. Kanske även de flesta 23-åringar. Så då går det ju. Det här är, tycker jag, det absolut roligaste man kan göra. Det är inget att snacka om. Du har flygit 20 år med Viggen och nu är du instruktör och kapten på JAS 39 Gripen. Över 3000 flygtimmar. Är varje flygning en ny flygning, eller? Ja, det är det faktiskt. Jag gör ju olika grejer nästan varje flygpass jag gör. När jag åker med eleverna då så är det ju alltid någonting man kan lära dem, tipsa dem. Ibland så kommer man till det läget när man tappar självförtroendet lite. Man får en liten downperiod. Och det behöver inte vara att en riktig downperiod. Men själv då, eftersom man är så fokuserad på det man håller på med, så tycker man att allting går väldigt dåligt. Och det vill ju till då peppa en sån kille, men göra det på ett snyggt sätt så att han inte märker att man håller på att peppa honom kanske. Jag vet, jag läste någonstans att du fick en fråga. Vad är ditt smultronställe? Vad är det bästa platsen? På jorden, höll jag på att säga, för dig. Nej, det slipper jag vara på jorden. Det låter lite sjukt nästan. Men om man säger när jag får sitta i en JAS koncentrerad på någonting, jaktuppdrag, attackuppdrag eller någonting. Det finns inga telefoner som kan ringa mig. Om någon har varit dum mot mig eller jag inte mår bra, så där någon jagar mig, så känns det liksom som nu är mitt jobb och så är jag så fokuserad på det och jag mår så jäkla bra. Det är därför jag inte kan visa mina band för folk, för jag sitter ofta och jag sjunger inte vackert. Hur pass styrt är det ni gör? Så finns det utrymme för några bigles? Busflygandet som fanns för det finns inte längre. Vi har inte råd och utrymme att göra sådana grejer längre. Det problem man får är att du ska ha syresatt blod till hjärnan för att kunna se ordentligt. Och jag brukar skoja med att jag tajmar in rätt så bra på det, för jag har en väldigt
liten hjärna att försörja med syresatt blod. Så jag klarar mig väldigt bra. Jag brukar inte slockna. Farliga med de här maskinerna vi har idag är att du går in i G-belastningen så fort. Och då får du inte den här förvarningen som man hade för när man börjar få tunnelseende och det grånar till. Utan om man sliter in sig på 9G snabbt så här, så kan man bara få... Det stänger av direkt när man blir medvetslös. Hur länge till ska du flyga? Ja, vad blir det? 9,5 år hade jag tänkt till. Sen blev jag pensionär vid 55. Och det är väl ingen som har gjort det förut. Fullt ut så här som jag har gjort i Asien i alla fall. Och det är upp till mig själv att hålla mig fysiskt rim. Och sen kan det bli det att killarna på division tycker man blir en gammal gubbe. Och då är det väl dags att sticka åt sidan lite grann kanske. Hur länge ska du fortsätta åka road racing och tävla? På toppnivå? Jag hade faktiskt tänkt att sluta efter årets säsong. Men jag är inte nöjd med resultatet. Så att jag får väl göra ett år till och försöka förbättra mig lite. Sen kanske jag kan lägga av. Vi måste ju släppa fram de unga också. En väldigt lång och spännande säsong har fått uppleva här i roadracingens kungaklass. Supersport 600 Synsam Trophy. Ställningen inför dagens race är att Christer Kallinor från Stockholm leder 176 poäng. Kai Burre Andersen från Norge ligger tvåa 127. Och på tredje plats har vi Lars-Erik Landström från Norrland. Ja, jag är från Haparanda och ingenting annat. Från Haparanda, det känns lite där. Man får inte säga fel, då blir tokiga. Ja, då blir de tokiga och då är helt rätt. Ja, och på fjärde plats, Jimmy Lindström från Södertälje. 97 poäng tror jag, va? Ja. Frågan är nu, har Kalle vunnit det här? Definitivt inte, beroende på att vi kör om 50 poäng här i sista tävlingen. Och ska Kalle mista segern idag så får han köra i kull och så får Kai Burre vinna. Men Kai Burre har sagt att han ska sparka i kull Kalle. Det kan du läsa tidningen. Ja, han sa ju att min enda chans är att sparka av honom och vinna. Och så illa är det ju inte. Ja, Kalle, pole position i årets sista race i Synsam Trophy. Och jag kommer ihåg Falkenberg, där sa du så här att nu leder jag så mycket. Så nu ska jag ta det lugnt och åka omkring och titta lite där bakom. Så blev det inte alls. Hornen krossade hjälmen och växte ut vart efter race tid. Men jag hittade ett nytt ord där i mitt ordlexikon som heter kombatall. Så jag måste leva upp till det. Och då fick ni någonting att fundera över. Fredrik Jansson inte med i toppstriden men i första startled. Ja, det är väl synd att säga att han inte är med i toppstriden och han står ju som trea. Och Fredrik är laddad i tänderna. Du vet ju också att Landström är ju sugen på att bli tvåa istället för trea. Så jag kan ju börja bort sig och febra till dem, om man säger så. Så kommer ju Lars-Erik vara där blixtsnabbt för att snappa åt sig de här poängen. Jimmy Lindström? Alltid farlig. Kör ju, han var helt vansinnig bara för han kvalade in som fyra. Jag förstår inte varför han stod i första led. Han har innespår, det är inte dumt, men han var jättemissnöjd. Och det bevisar ju bara hans målsättning här idag. Och så har vi Robert Gustafsson här också, självklart jättemotorcykelentusiast. Ja, det är jag. Du är med och hjälper Kotte här under hela säsongen. Ja, det är andra säsongen faktiskt vi är inne på nu. Hur kommer det sig att du gör det? Ja, det är en gammal dröm som jag har om att stå med tidtagarur och låtsas som man äger ett team, tror jag. Så att sen ringde Kotte mig och frågade om jag inte ville uppfylla den här drömmen. Och då sa jag ju ja naturligtvis. Det är en annan som har ringt helt enkelt. Så han var den första som ringde och då tackade jag. Men du har ju själv kört motorcykel i alla år, men du har inte tävlat på det här sättet där. Nej, det är så att när man jobbar på teatern och så är det lite svårt. Jag kör väl ibland lite på i skogen och sådär, men i största hemlighet för att få... Du får inte? Nej, får mina producenter reda på det så slår de igen. Ska man bryta med ett ben så får man ju ställa in ett halvår och sådär. Det går inte. Du har gått över från hot till mutor. Mm. Det är det sista jag har kvar nu. Det är desperationens tecken. Nej, men det går ju bättre och bättre och vi hoppas att nästa år så... Då tänker Kotte satsa all tid han har. Och då blir det skillnad, tror jag. Vad säger Kotte? Hur går det idag? Ja, vi kommer definitivt att försöka hanka oss fram. För den här platsen tänker jag inte avsluta säsongen med. Utan, ja, jag ska försöka bråka lite med Peter, hoppas jag. Får se vem som kommer först över mållinjen. Peter Lindén med alla sina döttrar i andra starter där på griden. Hur går det idag? Ja, idag blir det väl ladda så mycket det bara går och... Ja, men är bra i början så kan jag slipstreama av rakerna och min cykel går väldigt fort, gör den. Och sen får jag hoppas att jag har bra bromsar då när det väl har fått upp farten. Ja, men snabbast idag, Christer Kalle Lindholm, jämt honom Kai Burre Andersson, Fredrik Jansson och Jimmy Lindström. Led 2, Lars-Erik Landström, Peter Lindén, Micke Nilsson och Stefan Folkesson.
Tredje led, en överraskning då. Fredrik Pappelen tillbaka jämte Lasse Karlback, Dag Steinar Sundby och Kåte Granqvist. Men är det inte så god att de här leden nu, de motsvarar precis det vi har upplevt under säsongen. Det kommer rad efter rad precis när de har kommit i mål de senaste racen. Ja, det stämmer. Och tittar man på poängligan så stämmer det fruktansvärt bra faktiskt. Och så har vi också då Robert Lundgren med. Det är alltså då Lundgrens bror som vi har sett hela året, Alexander. Så det är alltså dags för start. Och så har vi Kalle längst ut till vänster, längst fram. Och så Jimmy och så får starten där. Och så får Kai få en jättebra start och åker bakåt från Landström. Vi har Peter Lindén till vänster och så Micke Nilsson i den röda med nummer 11 på. Ner mot Pariserkurvan och det är tätt alla igenom. Och det är Kalle som leder. Jimmy den gula cykeln närmast kameran längst ut. Och så börjar på insidan. Och så avslutas fältet med Lorentzon tror jag, alla längst bak. In i Parisen för det första varvet. Vi ska köra 18 tror jag, va? Ja, det ska vi göra. Tar vi Patrik Bengtsson också med på den här Ducatien som mullras och gått den enda tvåcylindriga hojen här idag. Och så genom chikanen Kralle, Jimmy, Kai Burre. Och så har vi Fredrik Jansson med där också. Och så Peter som inte fick den starten han hade hoppats på tror jag. Då åker vi Kralle och så ser vi då Jimmy Lindström och så Burre långt ut till höger. Burre som inte slipstrimmar Jimmy. Vi är på väg ner mot Jocke Bonnier-kurvan och så kommer han där. Ska vi se vem som bromsar senast? Ja, det är Jimmy. Definitivt Jimmy. Ja, han uppvaktar och så har vi då även en fight mellan Jansson och vem hade vi med där bakom? Är det Folkesson eller ja. Micke Nilsson? Det var Stefan och Folkesson. Stefan Folkesson och givetvis Micke Nilsson. Även Kåte Granqvist har fått en riktigt bra start. Överkrönet fullt på femman och så ner mot Lillevis-kurvan. Hårnålen som är så svår där vi har sett Jimmy gå i kull förut. Och så är Jimmy uppe förbi Burre där och Jimmy uppe i ledningen. Ja, han har tagit med sig Kai Burre och lämnat Kralle på tredje plats. Tillbaks till påkurvan, ut på ett nytt tvärstart målrakan. Jimmy Lindström från Södertälje med sin gula Suzuki. Nummer 44 på cykeln har fått en liten lucka till regerande mästaren Kai Burre. Vi åker bakåt igen och vi åker den här gången med Lars-Erik Landström. Karlback, SM2 i stilstudio bakom genom Parisen. Ja, det har inte funkat riktigt sådär för Lasse Karlback i år. Det är väl så att han har haft lite annat i huvudet kanske. Men vi vet ju att potentialen finns där, men det har inte stämt. Men Kotte, i den gula hjälmen före Lars-Erik Landström, vem kunde ana det? Och så Peter Lindén i den svarta bågen där. Ja. Och så full sladd in i chikanen igen med Jimmy Lindström. Han är så taggad. Ja, det är han. Och Rickard Kai Burre har ju ingenting att förlora just nu. Så han måste ju bara vinna och hoppas att någon gör så att Kralle och kanske gör bort sig eller Kralle själv missar. Det enda Kai Burre kan göra det är bara ge järnet. Men tittar vi statistiken så gör inte Kralle bort sig. Kralle och Karlback är de enda som har gått i mål i alla racen. Och dessutom Kralle har fått poäng i alla racen. En fantastisk säsong. Ja, det är starkt. Mycket starkt. Och så har vi Fredrik Jansson, röda Yamahan, före Kralle där som har ramlat ner på fjärde plats nu. Vi vet att han inte behöver vara mer än 14 man va, för att vinna mästerskapet. Men att han skulle lägga sig där kunde man inte tro. Kort i stilstudie med Peter Lindéns motor, är det så? Ja, det är det. Peter Lindéns hela motorcykel faktiskt. Man har plockat över allting, både framgaffel och... Jag tror det enda man behöll var ramen och motorn, så flyttar han över fotpinnar och allting. Och det är väl ganska snöpligt för Peter Lindén att se sin egen hoj försvinna framför sig. Och så har Landström gått förbi Kotte och det är uppe på en sjätte plats någonting. Och så går Landström på bakhjul och kommer Folkesson bakom och går förbi Folkesson med nummer 72 rött längst fram. Och som TT-fight bakom här med Micke Nilsson. Och så är det även då Karl Bark bakom där. Micke Nilsson som går från klarhet till klarhet. En superförare från Karlstad, va? Karlskoga. Karlskoga. Och han fick ju nytänning. Han körde Scandinavian Open här och vann och gjorde riktigt bra tider. Så han har mycket självförtroende med sig den här helgen. Ska bli spännande att följa honom nästa år. Men det är fortfarande Jimmy Lindström för Kai Burre Jansson. Kraller som leder just nu Folkesson och sen Lars-Erik Landström från Haparanda. Bakåt från Landström igen upp för den långa dragstrippen mot Jocke Bonnier, den tvära högerkurvan. Här håller man massa olika spår, varför då? Nej, jag vet egentligen inte varför, men det är nog mer psykologiskt. Man ska ju slipstreama och få upp farten, men jag tror inte det har någon större betydelse idag. Vi har tre fighter på gång, här är en ledd av Landström och så Micke Nilsson på utsidan och så Folkesson på insidan. Folkesson som inte riktigt får med sig kraften i ner i backen, är lite bortskruvad. Ja, han gjorde en justering på sin cykel innan racet här igår kväll genom att sätta in det samma setup som han hade förra gången man tävlade. Så var en vild chansning som inte verkar funka. En Kotte hänger på, där passerar Peter Lindén också. Och Peter fick inte riktigt kontakt i starten där. Kommit lite efter att jobba sig upp nu allt vad han orkar. Men här har vi fighten nummer ett. Så kommer Kai Burre på insidan, ja, ner mot Parisen. Men Jimmy, han blundar bara, han bromsar. Nej, jag fattar inte hur han kör. Alltså, så vikar han in cykeln och Kai Burre har ju liksom inte en möjlighet att försöka komma i fatt här. Det är helt sagolikt att se de här två killarna som kommer på full sladd. Jansson har fått lite framhjulsläpp och tappat några sekunder. Någon sekund i alla fall. Ja. Burre långt upp på kurpen, det studsar till. Bakåt från Landström igen, genom Parisen.
mot stickokurvan och genom chikanen ut på den långa, långa raksträckan igen. Och så går han i kull! Aj, så släpper det bak för Landström ut på rakarna och rätt ut i grusfållan. Och där grusades hans förhoppningar om att ta en topplacering här i Synsam. Lars-Erik Landström, 107 poäng, tredje placerad just nu. Men vi kör om 50 poäng och det innebär att han åker rörskana enda långt bak i serien. Ja, men det är Jimmy Lindström som leder fortfarande. Synd om Lars-Erik Landström som har gjort sådana fina prestationer stundtals. Han går nog fundera på hur det här kunde hända, men det gick lite för fort. Och så har det brakat för Peter Lindén. Peter Lindén har problem, då sätter man upp armen sådär för att visa bakom varandra. Precis. Och inte ska köra på honom, det var väl sorgligt också. Aj, aj, aj. 45 år, andra startled och placerad just nu på en sjätte plats. Ja, sätter börja in attack igen på Emil Lindström ner mot Pariskurvan och den här gången är han förbi. Kai Börje gör inte om samma misstag två gånger, nu är han förbi och då har vi alltså en ny regerande svenska mästaren Kai Börje från Oslo som leder före Jimmy Lindström som har kört så bra, som har varit snabbast tider de 12 senaste passen, som har satt två banrekord de två sista tävlingarna och inte har vunnit ett enda race ännu och det är det han vill, hellre än någonting annat. Han vann ju förra gången då när vi var i Falkenberg och det är det enda som sagt, och Jimmy han är så revanschsugen här. Jag frågade Kenny Bräck en gång när han, om vilket han helst skulle vilja vinna ett race vid det mästerskapet, så han är viktigare att vinna ett race. Det är det. Det är det Jimmy kör efter. Och så är det Micke Nilsson som jagar Kalle upp över strippen. Och då handlar det om femteplatsen. Och då är Micke Nilsson på utsidan, det går väl inte? Nej, men det verkar faktiskt som Kalle kör med handväskan på styret här för att han har ingenting att vinna egentligen, utan släpper vi en bra kollega. Kalle får med dig och Karlberg på tjejjumpan i fortsättningen då? Ja, definitivt. Bränslepumpen la på min cykel på warming up-lappet antagligen och det är för sent att göra någonting åt. Jag vet inte vad som händer med Kotte nu. Han har ju min cykel så var det att jobba lite nu. Ja, men vi vet att Peter Lindén kommer tillbaks nästa år igen och då vet vi också att Honda har nya tuffa maskiner på gång för att kunna racea ännu bättre än i år kanske. Men det är Kai Börje i ledning för Jimmy Lindström, svart före gult, Yamaha före Suzuki, Norge före Sverige och det här är faktiskt en landskamp också. Ja, det blir det. Han kommer aldrig ge sig Jimmy här. Micke Nilsson, före Kralle, före Karlberg, före Korte. Freddy Pappenen, före Dag Steinar Sundby, den gula halvcykeln där, norsk mästare. Ja, faktiskt. Han blev även norsk mästare i år och han var ju det i fjol också. Och så kommer Korte till vänster där bakom, jämsides nu med Karlberg och på insidan utav Kralle. Hur ska det här gå? Ja, han är uppe jämsides. Korte, nej det gick inte. Korte med nummer 69 på cykeln. Jag undrar varför han hade numret bakom Kralle nu. Sjätte placerad måste det vara. Ja, Kotte gör ju sitt livsrejs, eller åtminstone årets rejs, riktigt starkt kött. Och så genom Lillöver som mot depåkurvan har vi Börre före. Men nu kommer han igen, Kotte, på insidan. Ska det gå den här gången? Ja, det är tätt. Ja, det är tätt, men nej. Och så har vi Karlberg med också med sin väldigt tärpreglade körstil. Ja, det är härligt. Det ser ut som han lurar i vassen, lite Karlberg. Bakåt från Kalle igen, och så kommer Kotte där, och så Karlberg bakom honom. Det handlar om sjätte, sjunde platsen, bakhjulet, ner på sjätte målrakan, tillbaka mot Parisen. Ja, det kan ju också vara så att det är farligt nu för Christ att ligga och, förlåt och säga, med fisåka, beroende på att man kan tappa koncentrationen, och det är faktiskt inte alls bra, så Kalle får nog veva på lite grann här. Går Kalle i kull nu, hans maskin stannar. Då har vi just nu en norsk svensk mästare för andra året i rad, och se vad vackert det är. Ja. Bakhjulet för Börre ut på rakan igen. Går de på bakhjul på alla växlarna de här? Nej, inte riktigt, men tvåan, trean är ju risk för det. Micke Nilsson för Kralle, för Kotte med nummer 69, Karlberg nummer 2, och så Dag Steinar, Fredrik Pappenen och så Folkesson som tappar. Ja, han tappar hela tiden och bevisar att man skruvat bort sig tyvärr. Bakåt från Kralle igen, jagad utav Kotte med Peters Honda. Det är den främsta Hondan just nu, Kotte. Ja, det är det. Och så går man på insidan, så upp i jämsides och så ner mot Jocke Bonnier-kurvan och så är han förbi. Magnus Kotte är förbi. Härligt. Han trycker sig förbi Kralle där och det är ju så himla kul att se. Det är som när kroken ligger före Colchiago. Ja, det är mycket fin kört utav Kotte, som sagt. Det här är så riktigt kul att se, så svajar det lite grann. Men vad gör Kralle här egentligen? Han tar tillbaka den platsen direkt. Där gick gränsen för Kralle. Han orkar inte med att Kotte kör om honom. Nej, det får ju vara. Men att han slår av så mycket och inte liksom visar publiken att han är... Och så har det stannat. Nej. Det var därför Kralle tog tillbaks. Det har gått sönder för Kotte. Det är väl typiskt då. Båda händerna borta. Oj, ja, det var ju riktigt otur när Kotte var på väg att göra en sån riktigt fin uppkörning här. Ja,
Racet fortsätter, kvaliteten med full släde och chikanen kommer börja för Jimmy igen. Hur ska det här sluta? Ja, nu är det ju väldigt spännande. Som sagt, kan då Carl backa upp och störa Kralle lite grann och fighta, så vet man ju inte vad som kan hända än så länge. Och så är det då Fredrik Jansson kör långt, långt ut här på strippen upp och utnyttjar inte slipstreamingen. Och så kommer han på utsidan igen. Och så går de tätt, tätt, tätt ihop och det skiljer bara några decimeter i kurvan mellan hojarna. Jimmy Lindström växlar ner och har sugit fast sig i bakhjulet på Kai Burre. Ja, han är inte lätt att bli av med Jimmy Lindström om han har fått honom bakom sig. Hörde du Kai Burres pappa berätta att första året Kai Burre hade körkort så tog de ut 700 000 på försäkringen. Han kraschade allt han satte sig. Ja, men nu verkar ju det ha gått hem. Oj, så började det släppa för Jimmy. Då är det frågan också om Jimmy har eldat upp sina däck här. Nu är vi bara har några få varv kvar. Ja, det är svårt att spara på däcken här. När ska man kyla ner dem när det är så här tätt? Ja, det finns ingen tid till det. Och här kommer mycket berövad Magnus Kotte Granqvist. Och det här förstår jag mycket väl. Ja, det här är ju en tragedi klart för honom. Han har gått från klarhet till klarhet. Det har gått bättre och bättre under hela säsongen. Han ligger uppe på femte plats inför 26 700 besökare här på Mantorp. Och så risar och så kommer det igen sida vid sida. Och så går de ihop. Och det är Jimmy Lindström som lägger sig på Kai Burre. Och igen är han på där. Han lägger sig på honom i kurvan för att ta spjärn. Det är otroligt. Och så över det här svåra, svåra vänstern krönet. Och så är han där framför. Där går det fort alltså. Titta nu. Och så bakhjulet helt i luften. Hur kan han ha fästet kvar där? Och så är han förbi. Jimmy måste få en highsider. Och herregud, då tar Kai Burre tillbaka från highsider till oss i sista kurvan. Och så är det målgång. Och så kommer han ut där på start- och målrakan. Och så på insidan så kommer han. Och så är han förbi. Han är uppe i MCS på bakhjulet. Och Jimmy Lindström går i mål före Kai Burre och vinner racet. Otroligt! Otroligt! Hur kan han klara detta? Och jösses säger Jimmy Lindström alltså med två sådana fetsladdar in mot mål. Tar Kai Burre Andersen, Fredrik Jansson in på tredje plats, Micke Nilsson fjärde och Kralle på femte. Men vilka sladdar! Ja, jag vet inte vad det känns. Lycka antar jag. Usch, det här var det värsta racet någonsin. Men nu känns det bara underbart. Nu känns det underbart. Jimmy Lindström, så kom den första segern till slut. Men vilken seger! Ja, det var till då! Alla stod upp och skrek här med highsider på highsider. Så nu kom förbi. Jag skulle vara hot. Ditt livsrace. Jag skulle bara ha det. Ja, du skulle ha det. Vilken underhållning! Jättegrattis! Tack så roligt, Jimmy. Tackar. Jag väntar på det här. Underbart. Tack! Kai Burre, grattis får vi säga ändå. Men vad hände här på slutet när Jimmy kom? Det är väl ingen idé att ligga ensam med han. Jag åkte rolig hela tiden och tog det med ro, men han hängde på och så tänkte jag att ja. Jag kände att jag hade bättre hoj än honom, som gick snabbare. Och så tänkte jag att ja, kommer han så kommer han. Och han kom där på sista varvet. Och han hållt på highside så jävligt, det är värst jag har sett. Så jag åkte om han på innern igen. Så, men jag trodde han kraschat, så jag tog det helt lugnt in här. Och så var han fan med där igen. Nej, att han kan hänga kvar på hojen, det är Guds lycka. Tack för en underbar säsong från din sida och lycka till i Spanien. Tack så mycket. Tack. Och nu är den svenska mästaren svensk igen. Ja, det var väl kul. Grattis, Kalle. Tack, nu känns det skönt. Nu liksom är över. Det var nästan var så... Det skulle vara klart, men det var inte klart. Det var skittråkigt att köra. Riktigt, riktigt tråkigt var det. Men det var ingen efter Falkenbergsracet som någonsin kunde tro att du skulle lägga av eller sakta av som du gjorde det? Nej, men jag ska faktiskt säga gammal äldst. Thomas Dunlop här sa en sak och jag sa nu kör vi safe, nu kör vi riktigt hårt däck och jag hade inte så bra fäste. Men jag menar, jag har ju fuskat hela året. Okej, vad menar du med det? Ja, bästa hojen och bästa däcken och bästa meckarna. Så att meckarna har verkligen gjort ett kanonjobb. Tre goda gubbar, Magnus, Larsson och Stålis. Så det är jag jätteglad åt. Jättegrattis i alla fall. Tack så mycket. Vad står du på dina gubbar här? SM-guld. SM-guld, SM-guld. Ja, och det är bara att hålla med Fredrik Jansson och tacka så hemskt mycket för underhållningen. Kalle vinner alltså 198 poäng, Kai Burre 168 och Jimmy Lindström tredje placerade då 148 poäng i med den här segern. Yamaha 197 poäng och så Suzuki går förbi 100.
155. Ja, som sagt, var bara att lyfta på hatten för de här tre killarna, och vi har säkert någonting att se fram emot nästa år. Jag undrar, vem utav STCC-förarna skulle du ta med dig till en öde ö? Niklas Karlsson. Carl Järgon. För hans exotiska namn. Thomas Engström såklart. Flash, han verkar rolig. Stor familjefest är det här på Mantorp Park. Motorsportintresset har kanske aldrig varit större. 25 000 åskådare har kommit hit för att titta på finalen i STCC, och det är ett absolut publikrekord. Leif Lander, du ska få köra åtminstone en halv repa med din dragster en funny car nu. Vad är själva kicken med det? Ja, vi ska väl i alla fall försöka göra en bra show med lite rök och lite ljud. Jag tycker det låter lite för dåligt på det här racet. Pettersson, jag tycker ju att det här verkar farligt med drag racing överhuvudtaget i bilar, och du dristar till att göra det här på motorcykel. Hur vågar man? Ja, en del bilåkare säger det att vi saknar tre saker, det är två hjul och en hjärna, men jag har alltid kört hoj, så jag gillar det här och det är kul. Motorsport, det handlar ju om tid, inte bara sekunder utan även hundradelar och tusendelar. Och en som har funderat lite grann kring det här med tid ska ni få träffa nu. Man säger att tid är pengar, men vore det inte bättre om man bara hade tid och avskaffa pengarna om det ändå är samma sak? Jag menar, tänk att du får betalt i tid istället för pengar när du jobbar, och och ju snabbare du jobbar, ju mer tid tjänar du då, som du sätter in på ett konto, va? Som är kopplat till ett kontokort, och sen när du går på bolaget och checkar ut ett helrör vodka, va? Så kostar det 4 timmar. Va? Och sen hyr du videorulle, då kostar det en kvart. Va? Så går du hem, så snabbspolar du skiten och har tjänat en och en halv timme. Fan, jag fattar hur mycket tid det tjänar. Men då ser jag ju inte filmen. Ja, fan, det är ju inte intresserad av i alla fall. Du tjänar ju tid, fan. Så om du kan spara ihop och köpa en mikrougn som kostar 2 veckor. Va? Och du sparar ju en timme varje gång du lagar mat. Och som du sen investerar i en turbodusch, va? Som spolar rent skiten på 40 sekunder. Så då kommer en halvtimme tidigare till jobbet. Då har han sparat en timme redan före lunch. Va? Kan ni investera den i ett internetabonnemang som gör att du kan checka allt du behöver hemifrån utan att behöva flytta arslet. Jag menar, haja, hur mycket tid du tjänar. Jo, men blir det någon tid över? Vad menar du då? Jag menar, jag har tid att umgås. Ja, med vem då? Barnen. Det där är en ren aldofråga, vet du. Har du en kvart över på kontot kan du ta ut den och lägga på barnen, va? Det är fan, du disponerar ju din tid själv, vet du. Fan, livet är en tävling, vet du. Först är målvinner, vet du. Jävlar i helvete. Vilket race. Ja, om det åtgår mindre tid ju mer bråttom man har, så sparar våran expertkommentator Thomas Johansson väldigt mycket, för han tävlar nämligen i världens snabbaste leksaksbil. En liten go-kart, superkart heter det, som är god för över 250 km/h.
Prestandan är helt okej. De gör 0-100 på 2,3 sekunder och toppar då värsta banan runt 250. Här har vi då en datalogging, en hel dash där vi får varvtid, eller varvtider, varvräknare, växlingslampa, alarm om några värden blir fel, vattentemp, varvtal, allt sånt här då. Sen kan vi då tanka ur alla data när vi kommer in och analysera dem. Sen har vi ju vingar, ja, nosen fram, vinge bak som vi kan justera för att få olika downforce. Vad är det för galosch som sitter bakom ratten där då? Det är kopplingen. Har du inte den på fötterna? Nej, också vant mig vid fotstöd och lite sånt här. Så jag använder den här enbart för att starta kartan. Men det verkar lite sjukt. 2,3 sekunder till 100, 250 km i timmen. Här finns ingen störtbåge bak. Nej, det är störtjälm. Det är störtjälm som gäller. Men slår man runt med den här bryter man ju nacken direkt. Är man lite konstig om man kör så här? Jag har aldrig haft någon större avåkning med en sån här så att jag kan inte uttala mig. Men vi hade en liten vurpa igår i första starten. En kille som slog runt och bröt en arm. Men om man prestigemässigt ska platsa in där någonstans, var hamnar man då? Det är svårt. Prestige har inte varit så hög, men vi försöker att höja den och bara få vara med på STCC-evenemangen nu. Dels på Karlskoga och sen här då. Och att vi får riktiga mästerskap gör ju att folk får upp ögonen för det här. Och de som ser ett race, ja, men vi var 35 kartar här, 60 när vi åkte på Nymboringen. Det blir bra race. Banan är ju så bred så att det går ju aldrig att stänga någon. Den som är snabbast vinner. Även om man skulle kvala långt bak så går det alltid att köra upp. Ja, många kändisar har vi här på Mantorp idag inför den här finalen. Och en som alla känner igen är Mattias Ekström. Välkommen hem. Tack så mycket. Berätta, du kör ju DTM i Tyskland nu. Vilken plats ligger du på just nu? Jag ligger i tre mästerskap just nu. Vi har två tävlingar kvar och om jag gasar lite extra så kan jag bli två mästerskap som bäst. Och det vore jag nöjd med. Och, fast jag skulle vilja ha en seger med mig så jag får en sån pokalista nummer ett på. Sen har jag ingen från i år. Vad är ditt bästa minne från din tid i STCC? Jag tror det är när jag vinner dubbelrace upp i Mo i Rana. Det är en bra helg. Första racet på Mantorp när jag vann två, det är också bra. Det är nog de två bästa är det. Ja, här sitter jag någonstans i världen och önskar att jag hade varit på Mantorp och sett finalen som ni snart ska få se. Fyra år var jag med STCC. Mina fyra absolut bästa racingår, det vågar jag påstå trots att jag har kört sju utomlands. Vet inte vem jag håller på. Vad jag framförallt vill, det är faktiskt göra en comeback, som vem vet. Nytt reglement, nya förutsättningar. Kanske är jag med nästa år igen. Och jag vill nu bara att ni ska komma ihåg det sista heatet. Det är världens sista supertouring-race, åtminstone i en professionell serie. Så ställningen nu är den att regerande mästaren, italienaren Roberto Colciago, leder. Janne Flash Nilsson, Volvo, som har 149 poäng. Och sedan Thomas Engström på tredje plats med sin Honda, 146 poäng. Och Thomas Johansson, kan du reda ut allt det här nu med förutsättningar inför det här racet? Vikter och poäng och dra av och... Ja, jag hoppas det. Vad det gäller vikter så har ju Roberto då 40 kilo full låda. Och han har ju varit van att ha det till och från under året. Och det verkar som att Audin går i stort sett lika fort ändå. Men visst, det kommer ju märkas. Vad det gäller poäng så ska ju Janne Flash då räkna bort ett hit. Och just nu är det 3 poäng då. Så om han gör sitt jobb i det här racet så är det 3 poäng mindre. Det vill säga 146. Så att det är lite komplicerat. Och det beror på att... Ja, han måste räkna sin diskning ner i Knustorp. Så hårt är det reglementet. Just det. Två tävlingar ska man räkna bort. Och diskningar får inte räknas bort. Precis. Och det gör så att... Och Engström, han har redan räknat bort. Han har redan räknat bort och han har också då 146 poäng. Så att det är knallhårt fortfarande, men... Så att om Janne inte nollar nu och kör av, då är det egentligen 155 för Colciago och 146 för Engström och Flash. Helt rätt. Nu är vi med i matchen. Okej. Okay. Janne, det är någon minut kvar till start. Berätta precis vad du tänker på när du sitter här nu i första startled. Jag tänkte på att jag väldigt gärna skulle vilja vinna. Men det har inte plats för. Ja, Colciago då i pool före Janne Flash. Edvard Sandström i led 2. Tillsammans med Tommy Kristoffersson. Och sen har vi Thomas Engström då, ihop med Marius Erlandsen. Bra kört av Erlandsen. Ja, tycker jag. Han tar sig nu här mot slutet av säsongen. Det är skoj att se. Tomte Lindblom skulle stå. Motorhaveri, tyvärr. Och det är hans... Han hade ju full pott hela säsongen, det vill säga tagit poäng i alla race. Men nu är det slut med det.
1904 kvalade Colciago på som kommer ut i högre bilen, gula bilen och sen tvärs utanför. Så bakom har vi Sandström, Tom Kristoffersson som har bytt plats. Och så väntar vi Sandström, där är grönt och så rycker Audin iväg. Lite snabbare så kommer Niklas Karlsson närmast samt korrekt. Mattias Andersson, Tobias Johansson och så hela fältet ner. Och Janne försöker på insidan. Insidan av Colciago ner i Paris. Men Janne är förbi och Colciago snurrar. Och Kristoffersson går förbi på utsidan. Colciago är borta. Han försöker häva sladden och så Engström förbi kroken och hela gänget. Och Colciago allra sist. Colciago ska leda och Janne först. Nu gör det väldigt spännande, Thomas. För just nu så är Janne Flash Nilsson svensk mästare i det här läget. Colciago borta och Engström är nere på fjärde plats. Ja, vilken inledning på racet. Närkontakt mellan Janne och Roberto. Och Roberto snurrar då. Och med Eva Sandström som jagar, kan det vara Kristoffersson upp på långa rakan, femmans växel. Och vi ska passera 210-217 km i timmen innan man bromsar där. Jämföra med TCC-bilarna som gör 197 här på rakan. Så det här går lite fortare. Tommy Kristoffersson framför Eva Sandström. Och Eva Sandström ska ju inte vara här bakom Tommy. Han ska ju vara och det kommer Engström och sticker upp. Edvard fick en dålig utgång genom början och direkt Engström där och hugger och går upp på tredje plats. Ja, vi Janne Flash, Tommy Kristoffersson och så Thomas Engström, Edvard Sandström och så kroken femma. Jätteroligt när vi är på väg genom depåkurvan och tillbaka till start och mål. Rakan för ett nytt varv. Men Janne har fått en liten lucka för Tommy Kristoffersson och så Engström. Och så har vi en jättematch mellan Erlandsson och Mattias Andersson i den svarta Open och den gula Audin. Niklas Karlsson framför där och det är Audin som bromsar senast. Ja, Janne har fått en rejäl lucka nu och det här ser riktigt säkert ut. Just nu Janne då före Engström och Roberto först på tredje plats i sammandraget. Han har mycket jobb här. Han är uppe och stöter på Mattias. Han måste bara fram. Här kommer repris, ja. Repris på starten så går Janne in där, ska vi se. Ja, han är på där, Janne. De är på två gånger tror jag. Det rycker till där, Jan Haxevrén. Där kommer smällen. Och det är Janne som kör på faktiskt lite grann där på Colciago som snurrar av. Ja, det där trodde vi inte. Nej, det ser ut som Roberto kommer långt ut och när de är ihop. Plockar upp lite gummirester på sina däck och så bara vänder det. Men är det Colciago som byter spår eller Janne som kör på? Jag vill inte döma det. Det är nog en kombination. Det var close racing. Och så är det tätt mellan Colciago som försöker pressas förbi Mattias Andersson. Och nu har Colciago ett jätterace framför sig. Och med Sandström igen som är på väg förbi. Start tillbaka, tredje platsen från Thomas. Snyggt. Snyggt och det är hårda bud här och det finns ingenting att spara på. Bilarna ska ju alltid tävlas med igen. Men det är Janne Flash Nilsson först och just nu svensk mästare. Före Tommy Kristoffersson i Audi. Edvard Sandström trea och så Thomas Engström i Honda på en fjärde plats. Niklas Karlsson femma och så kroken där. Ja, Niklas har ju kört upp sig väldigt bra här och är verkligen på uppgång om man tittar på varvtiderna. Han startade sist, ja. Otroligt bra kört och så har vi Colciago som kämpar nu allt vad han kan för att komma tillbaks. För han vet ju att vi har påstopp och han leder ju faktiskt med en 5-6 poäng nu för Flash i det här läget. Ja, precis. Man måste ju ta sig mål först innan vi kan utdela några poäng. Det är långt kvar. En julmötter som fastnar i det påstoppet så är det kört. Så det här är långt ifrån över. Men Janne har ju en betryggande ledning just nu. Men Edvard Sandström måste ju upp och attackera Tom Kristoffersson för att ge Janne en ännu större lucka. Här kommer han. Janne Flash Nilsson som kör sin sjunde SM-final och som vann när mästerskapet både 96 och 97 och som vi kunde höra säga, jag vill ingenting heller än att vinna. Jag kan inte tänka på någon annan. Nej, jag såg de ögonen innan racet och Janne, jag tror inte han tänkte ens. Han ljög där. Alltså. Det var bara fokus på det här racet, helt klart. Ja, in i en lilla vis igen och så kommer Sandström. Sandström som uppvaktar Tommy Kristoffersson på väg ner mot start och mål kurvan igen. Ut på en lång han går upp. Så kommer han på insidan och så går han tätt på. Han skjuter Kristoffersson ut av banan och så går de sida vid sida och ska plåten hålla från däcken här. Det här är tufft. Stentufft från båda sidor. De båda livvakterna har en jättebatalj bakom för att komma förbi och Kristoffersson knuffar på Edvard lite grann där. Men hade det här varit för två år sedan, då hade Kristoffersson petat av Edvard. Ja, jag sticker ut takan och säger det hade han. Då hade han åkt lite mer rallycross. Han har blivit betydligt schustare vill jag säga. Ja. Båda gav varann plats. Det var lite gnuggande och rubbande men båda kom ut och Edvard på andra plats och Tommy på tredje. Och då ska vi veta att adrenalinet sprutar nu på Tom Kristoffersson som vet att Colciago är bakom och inte just nu kan vinna mästerskapet. Så att det här läget så är det otroligt att han kan behärska sig. Precis. Tommy måste ju hålla upp fältet här så att Tommy kan komma i fatt och det är ingen, eller förlåt, så att Roberto kan komma i fatt och det är ingen lek. Engström försöker. Och Engström har gått förbi på rakan då upp på en tredje plats. Tommy ner på fjärde och nu är det bara för Tommy att släppa fram Roberto när han kommer. Men just nu så är Engström på tredje plats och Janne vinner. Då är frågan vem som blir svensk mästare. Ja, Janne är ju, så länge han vinner så är han svensk mästare. Det är inget snack om saken. Han går in tidigt, försiktigt påstopp. Thomas hänger med.
Vi ser det vita strecket varifrån det gäller 60 km i timmen. Och det här är man stentuff på för att det inte ska hända olyckor. Kristoffersson går också in, alla tre bilarna, in i depån. Och nu är det spännande. Det här är spännande för mekanikerna. Det är nog en och annan fjäril i magen. Janne Flash och Engström. Janne Flash ligger lite förut. Kommer Kristoffersson in där också. Ett superstopp där. Bra jobbat av Honda-teamet. 7.40 av Honda-teamet. 10.64 för Flash. Men Flash är fortfarande ute före. Men det där är näst bästa tiden. All time high. Jag tror Pico är snabbare. Med 6.93. Ja, det var ett kanonjobb. Och Kristoffersson ut också. Inte riktigt 100% i stopp. Men det är Janne Flash fortfarande som är egentligen i ledning. Men nu leder väl ändå Eva Sandström i racet. Precis. Han har inte varit inne i depå än. Nej, och det har inte Colciago heller. Här kommer Eva Sandström nere i Lillehuvudskurvan på baksidan av banan. Och frågan är, går han in nu? Ja, det han går in nu. Han klipper kurven mycket brutalt. Men ja, det sprutar adrenalin, precis som du sa, Johan. Ja, det behöver inte hålla så länge till, men det ska hålla i mål helst. Och så tvärnitar han på vita sträck från 110 till 55 km timmen på 2 meter, ser ut som. Men det är enormt överdimensionerade bromsar de har på de här bilarna. De är lika stora diameter som Formel 1 har, va? Ja, det är större. I och med att vi har större fälgar kan vi få plats med större skivor och större ok. Sandström och Karlsson, och så kastar man av hjulet på teamet där, eller på Lossa-teamet. Sandström är 9.39, 8.54 på Karlsson. Ja, de är hur duktiga som helst. Honda och Vauxhall-teamet har gjort de bästa stoppen nu. Så Mattias Andersson. Och in kommer Maurits Erlandsson för sitt stopp. Och Mattias gör en tid på 10.54 i depån, är väl sådär. 10 brukar vi sätta som gräns, vi som inte behöver prova. Men man säger att Engström har den bästa bilen och Flash mest rutin. Men Colciago vann i fjol, men nu ligger han långt. Och här åker Thomas sakta, någonting har hänt. Det måste vara tekniska problem. Och så får vi höra att det har körts för fort i depån. Och det är Tommy Kristoffersson, Mattias Andersson och Janne Flash som har kört över 60 km i timmen in i depån och får drive-through-straff. Här kommer reprisen, ska vi se om vi kan mäta det. Det är alltså reprisen på Janne Flash, depåstopp. Och så får vi hålla på bromsen, röda pricken där. Ettans växel ligger i, 0 km i timmen såklart. Ska vi se vad som har hänt här. De har ju alltså 60 km till det vita sträcket. Och nu axlar han upp på ettan här. 55, 562. Ja. Där vita sträcket precis framför 75 km i timmen på radarpickan. Och det är drive-through. Katastrof. Här kommer Roberto Colciago som inte har varit i depån. Och som vet att Janne Flash har fått drive-through. Nu går han in och då har han... Om de gör bra stopp nu, stor chans att komma tillbaka in i racet igen. Ja. Hondan är borta och det är tre bilar som ska göra drive-through. Ja, nu står det här mellan Roberto och Janne. Och Janne har då som sagt en drive-through som kommer att kosta honom runt ja, 10, 15, 20 sekunder någonting. Och då ska vi veta att Jannes depåstopp gick på 10.64 va? 10 ja. Drygt. Och det innebär att om man är bra depåstopp här nu så har han alltså kanske 15 sekunder till godo för att hinna ut före Janne. Och det här är ju en katastrof. Ja, det... Som Janne sa innan... Vilken rysare. Där går Colciago ut igen och så är Janne på väg på andra sidan banan runt. Och det är fortfarande Eva Sandström som leder. Före Niklas Karlsson. Före Niklas Karlsson. Och sen har vi Roberto och... Flash leder. Flash ute först. Flash är först, ja. Men han ska in och göra sitt drive-through. Exakt. Colciago är fyra just nu. Och det är frågan om det skiljer 15 sekunder här som en drive-through kanske tar. Det gör det ju inte just nu. Janne har kört för fort in i depån och tänk om detta nu ska kosta honom dyrt. Ja, de där reglerna är viktiga. Det är svårt att säga någonting om det. Han går inte in där i alla fall. Janne Flash, han fortsätter ett varv till. Och så har vi Kroken som är kör jättedrejt. Och det snurrar Kroken. Och snurrar han. Och Tobias Johansson klipper honom rätt fram och kör upp över gräset. Mattias Andersson passerar förbi. Och det innebär att Tobias Johansson tappar på en plats då eftersom även han var borta. Så kommer tycka att Tommy Kristoffersson in i depån för att göra sin drive-through. Är det rätt att hålla på de här tiderna i en finalrace på den här sätt? Det är det, vad ska jag säga? Nej, men det är ju det. Har man kört för fort så har man ju. Det måste ju vara regler att följa. Det är ingen snack. Och så stannar Tommy. Det behöver han inte alls göra. Han ska ju bara köra rätt igenom. Ja. I väg med det. Han har nog inte varit riktigt bak. Jag trodde han fick en stop and go. Men ja. Det är alltså drive-through straff nu för tiden. Det är fler än vi som är förvirrade. Kanske Mattias Andersson förstår. Han kör rätt igenom bara. Här har vi gulflaggar som vinkar då för Krokens bil. Krokens bil står kvar. Och den står ju väldigt farligt här nere. Ska inte vara... Här går Janne in. Nu är det spännande. Nu ska vi se hur lång tid det här tar. Och så vet vi att Colciago kommer på sin bana på långa raksträckan upp mot Jocke Bonnier-kurvan där. 6, 7, 8. Så han upp över krögen till Colciago och så går han ner mot Lillövs-kurvan. Kommer på baksidan och så ut på rakan igen.
Och så passerar han, och så passerar han där. Koshago är förbi. Koshago är förbi Janne Flash Nilsson som nu är alltså fyra. Då har vi... Där är Koshago. Koshago har gått förbi Janne Flash Nilsson just nu. Från en sista plats gör Roberto Koshago från Milano, regerande mästaren, upp till en första plats och är svensk mästare nu igen. Ja, då har vi Edvard i ledning för Niklas Karlsson, Roberto Koshago och Janne Flash. Ja, det var dyrt för Janne det här. Det var ett högt pris, men så är det. Regler är regler, och han kört för fort i depån, då får man ta sitt straff. Men som sagt, racet är inte över. Och Koshagos bil går ju otroligt fort. Vilken uppkörning han har gjort. För vi ska veta att han var 1 och 2 här i våras. Han vann i fjol, men de har fått ett nytt vingpaket också. Precis, och Niklas är verkligen på stöter på Edvard nu. Niklas och Edvard Sandström. Men det är mål, och det är Edvard som vinner racet. Edvard Sandström vinner racet och tar därmed sin tredje seger. Och första gången han kör. Och Roberto vinner STCC för andra gången. Niklas Karlsson är två, och där kommer nog världens ledsnaste Super Touring-förare just nu. Janne Flash Nilsson på fjärde plats. Sandström vinner, Karlsson tvåa, Koshago trea, Flash fyra och Johansson femma. Engström är borta. Ja, vilken rysare. Vilken rysare. Ja, och segrare i detta, det allra sista Super Touring-racet, är då Evald Sandström, Volvo. Grattis! Tack så mycket. Hade du kunnat tänka dig det här när racet började som du gjorde? Nej, det här är inte planen tyvärr. Så att jag är jätteglad, men jag är besviken för teamets skull. Tyvärr. Det är svårt en sån här stund. Ja, det är helt klart. Vi hade gjort upp det, allting gick i klockrent. Så ja, tyvärr. Men jag gjorde vad jag skulle i alla fall. Jag vet inte var jag hamnar i tabellen nu, men... Nej, men då åker nu upp. Jag har inte räknat ännu. Engström åker rutschkana bakåt. Ja. Vi får räkna på det. Men grattis för allt i den här segern. Tack för det. Följ honom. Han kommer bakom. Ja, segeryra råder verkligen här nu när vi har fått den nya svenska mästaren som befäster sin ståndpunkt som överlägsen i dessa sammanhang. Roberto Koshago, you take your sixth win and you keep your title Swedish champion. Yeah, I'm happy because after the start I was really without no control because I really didn't think about any touch, but I was thinking different, so... You could never expect this to happen, the race went. Because sometimes when you say that you have to do in the good way, good boy way, you have to do in the good boy way. Because in the end you see there is always Jesus that does the right things in the end. Well, how do you feel now? You're Swedish champion for the second time. I mean, you know, what does it mean to you? I'm really happy, absolutely, more for the guys that they work really hard this year. Tommy, that he really wants me race here, so I'm really happy for them. They really make every time good job, good work, so for that I'm really happy. Niklas Karlsson, grattis! Tack så mycket. Hur mår du idag? Du hade feber igår, sa du? Nej, idag är det bättre. Jag är inte riktigt frisk, men jag fick ord om att sluta gnälla på förkylningen. Kör bil istället för gnäll. Och då gjorde du det? Jajamän. Du hade en bra fight med Edvard Sandström där. Ja, tyvärr hade jag fått jobba upp med då i och med att jag startade sist. Mina däck var inte så bra. Och... det var bara finnas att komma tvåa, men jag är jätteglad för det. Ja, då har vi Roberto i topp före Janne Nilsson, precis de två som vi trodde det skulle stå emellan. Årets utropstecken, Niklas Karlsson trea, före också ett annat utropstecken, Edvard, och tyvärr då Thomas Engström. Det kostar dyrt att missa poängen i finalracet. Ja, i mästerskapet så går alltså Volvo vinner 233 poäng för Audi 213 och Honda 170. Alla racevänner där hemma, då är alltså den här säsongen slut och det är dags för Thomas Budda, Jeanette och mig att tacka för i år. Vi är tillbaks i maj månad igen. Då kommer 20 nya raceprogram med alldeles ny och spännande racing. Hoppas vi ses då. Tills dess, ha det så jättebra. Hej då! I'll be back. Ja, och jag också. Hej på dig. Hej!
Sändningarna av Race sponsras av Telia, Dunlop och Mobilett.